Nej, för det är den lösningen som jag nämnde. Nej, det här går. Channel, bitch in Norway. First time, so I'm on awkward. First time, can I use for a sheep? Yeah, I'm on the Yeah. Yeah. No, yes, no, let it snow, let it snow. Yeah. Oh, yeah, Papa. Oh. You put it on the point of your hands. Then put more in here. And then more back there. Det här är lite stort, det här. Yes. Yes. Nej. Det är för små. Nej, det är för stor. Stå nog rolig och håll. Oj! Oj! We're going out. Jag kan gå bort som en kalibåtan. Ja. Dito lang naman. Just here. Jag håller på. Den må du holde med sånn. Den må du holde. Og den, der. Den må du holde der. Så må du gå frem til fremover. Stav, du må støtte med staven. Og en fot først og neste etter. Nei. Gå igjen. Den ene foten først. Du får hin. Sånn, ja. Sånn, kom. Bare gå her. Gå. Kom her. Faller det. Så. Nu går bort av det. Ej, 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 ej. Den är... Detta skoar då. Dålig kiga. Oj, oj. Hallå. Hej, kan man göra? Han är helt nere. Så att den där är så dålig. Upp med dig. Du, det där är X med den. Så det är det bästa. Du strammar dig. Jag ger inte den. Oj, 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 oj. Ja då, skrutt och fint. Du måste... Splitta dig nu. Nej, för det är den lösningen som jag nämnde. Nej, det här går inte det. So if you're new here guys on my channel, please don't forget to click the subscribe and bell button so you get updated on my next video. Thank you.